Oj. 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 Vad var det här för någonting? Ja, detta var ett led i vårt nya sätt att kommunicera om IT på Volvo. Den här filmen används bland annat för att inspirera våra användare och lära sig nya IT-tjänster. Och hur man använder dem på rätt sätt. Det var jobbigt. Det är faktiskt lite omfart faktiskt. På ett ledighet och hälsoarbete också. Ja. Behövs tydligen. Ja. Men det är alltså det här som är intern kommunikation på Volvo. Det var annorlunda. Så här har ni inte alltid gjort, antar jag? Nej, verkligen inte. Tidigare jobbade vi mer traditionellt och vi hade ingen central styrning på kommunikation. Utan IT-projekten drev det i en del av projekten, vilket gjorde att projektledaren, beroende på hur mycket projektledaren tyckte att kommunikation var viktigt, så la man då både tid och pengar på det. Mm. Och det blev faktiskt ganska kostsamt och vi ser och såg faktiskt inte att vi realiserade våra business case på det sättet. Vad var det som initierade en förändring till slut? Ja, vi har jobbat med kommunikation länge runt IT-förändringar, men vi såg inför 2013 så kom en massiv förändring. Vi hade 7 stora utrullningar som vi skulle hantera. Och också lite dålig andning fortfarande, men det kommer. Och det är en hög kostnad. Vi är 65 000 IT-användare inom Volvo-koncernen. Och att göra en utrullning som är välinformerande och får medarbetarna med sig direkt är en stor utmaning. Mm. Och när vi tittade historiskt så gjorde det på många olika sätt. Det var ganska dyrt och sådär resultat. Mm. Vi hade stor ansatt från supporten. Vi nådde inte ända fram. Nej. Så vi behövde en förändring. Och hur gör ni nu då? Ja, vi har centraliserat kommunikationen och vi har då jobbat med ett tydligt budskap, bygg en kontinuitet på ett helt annat sätt. Mm. Och försöker att vara mycket mer rakt på sak. Vad betyder det här i praktiken då? Ja, i praktiken så har vi fokuserat mycket på projekten då såklart. Att vi får ett gemensamt arbetssätt för alla projekt oavsett vad det är för typ av IT-förändring. Stor som liten. Och vi såg ganska tidigt att vi måste fokusera på användarna. Att de förstår, är nyfikna på och även har förtroende för det vi gör på IT. Ni tog fram ett kommunikationskoncept då för det här. Ja, precis. Ja. Och vad är då de viktigaste ingredienserna i det nya kommunikationskonceptet? Ja, vi tog fram ett antal hörnstenar som vi kallar dem för. Och den första är bland de viktigaste, det är att vi satte då användarna i fokus. Mm. Vi är över 65 000 IT-medarbetare på Volvo-koncernen. De är spridda över hela världen och vi har olika kulturer och olika språk. Så vi såg att vi måste ju förstå hur de tar till sig IT för att kunna leverera en bra både ny IT-lösning och kommunikationspaket. Så vi har haft användarna i fokus hela vägen. Vi har intervjuat dem egentligen kanske som en regelrätt marknadsundersökning som man gör med extern kommunikation. För att förstå hur tycker de om tjänsten idag, vad skulle de vilja ha imorgon och så vidare.
Och det var den första hörnstenen. Precis. Sen går vi vidare till rätt timing, och då tänker jag på timing när det gäller kommunikation. Användarna behöver få information om när tjänsten kommer, men de behöver framförallt ha den informationen när de behöver den. Inte när vi i projektet tycker att det är lämpligt att skicka ut ett mejl eller lägga upp en violinnyhet eller en webbsite, utan när behöver användaren den här informationen. Det har vi tittat in väldigt noga på och sett att så vi har jobbat innan. Vi kunde skicka ut ett mejl 2 månader innan tjänsten kommer. Då har användarna liksom glömt det. Mm. Och det var lite så att det drevs lite för mycket kanske av IT-projekten själva. Och de har en projektplan där man hela tiden ska klara av saker till vissa deadlines. Och det måste man ha ett IT-projekt. Men kommunikation är någonting annat. Och det är viktigt, precis som du säger, att tänka på det här med när är det rätt timing. När är det precis rätt tillfälle att informera? När lyssnar folk? Inte bara när vi är färdiga att informera. Sen om man går tillbaka till hörnstenarna då, så jobbade vi också väldigt mycket med, vi kallar det rakt på sak eller pang på rödbetan eller vad man ska säga, men det var viktigt att vara konkret, tydlig, inte väva in det i massa teknisk nomenklatur och teknikaliteter, utan vad är nyttan för mig som användare? Varför ska jag köpa in på den här förändringen? Det var också en av hörnstenarna då. Och sen kontinuiteten. Vi hade utrullningar av IT-lösningar även historiskt, och vi gjorde stora ansatser ibland. Ibland jobbar vi inte med kommunikation. Vi gjorde det ganska konsekvent på olika sätt. Och att kunna hitta en kontinuitet i utrullningarna var väldigt viktigt. Så att vi skapade det här kommunikationskonceptet som vi kom tillbaka till. Det skulle inte vara ett nytt sätt att ta till sig kommunikationen med ny tone of voice eller nya färger och former, utan det ska vara samma hela tiden, även om det var olika IT-lösningar. Så det var viktigt. Och sen så då... Hade vi en hörnsten till? Ja, den sista. Ja, vilken var det? Nytänkande. Nytänkande, ja. Använda nya typer av kanaler. Titta på oväntade sätt att kommunicera. Jobba lite med humor. Våga stå på scen och dansa. Eller våga sticka ut. Göra någonting som går igenom bruset. För att det är så att Volvos medarbetare, de får massa information från Volvo-koncernen. Som medarbetare, som inom sitt område, sin kompetens. Och sen får man massa budskap utifrån också. Och det är det vi måste igenom. Det är inte bara Volvos budskap, utan det är hela bruset. Sen tittar vi väldigt mycket på kanaler. Alltså på Volvo har vi ett antal traditionella kanaler som vårt intranät. Vi har mail, vi har tidningar och man kan sätta upp postrar. Men vi kommunicerar om IT. Vi måste ju använda IT på ett annat sätt, tyckte vi. Och det har vi tryckt på ganska mycket. Så får man en förändring, en ny IT-tjänst i din mobiltelefon, så ska du få informationen via mobiltelefonen. Inte i datorn som du kanske har med dig eller på en poster som du aldrig kommer att se. Hur blev det då? Hur använder ni de här hörnstenarna rent praktiskt? Ja, man tar användarna i fokus som exempel. Så var det ju viktigt. Vi var ju tvungna att då gå ut och fråga, eller tvungna, men det var det vi gjorde. Vi gick ut och frågade riktiga användare, vanliga användare. Historiskt har vi ofta frågat de som jobbar med IT, och de är experter. De är IT-intresserade, de gillar nya tekniker. Det är inte de som har bekymret att gå från ett system till ett annat eller en funktionalitet till ett annat, utan det är de vanliga medarbetarna. Och de har vi konsekvent jobbat med och approachat dem. Så det är ett exempel på hur vi har jobbat med det. Och sen de här 5 hörnstenarna byggde vi också kommunikationskonceptet på då. Och vi satte en tagline, vi tittade på en symbol och vi etablerade en person som skulle symbolisera förändringen. Och vi intervjuade då alltså ett ganska stort antal användare, och vi försökte verkligen förstå vad är nyttan med, eller vad är det du vill med IT om du får ny IT på Volvo. Jag vill ju att, eller alla användarna svarar ju att de vill att det ska underlätta deras arbetsdag. Vi gick tillbaka och tittade på det här stora antalet förändringar vi behöver göra under 2013, och vi såg att den gemensamma nämnaren var också att göra det enklare för användaren på Volvo. Så att vår tagline blev Easy to work at Volvo Group, helt enkelt. Och sen satte vi andra då, en symbol, en karta.
guida folk i IT-förändringen. Också guida folk till ett bättre arbetsliv. För det är det handlar om, att du jobbar i en viss kontext. IT är därför stöttare, gör det enklare, gör det smidigare att jobba. Så att ett smartare arbetssätt, det var vad vi ville komma till. Och då hade vi den här symbolen och vi försökte göra så tydligt, enkelt som möjligt. Vad är de olika förändringarna och vad är det som är nyttan? Nyttan är i centrum. Och sen slutligen så satte vi en person i mitten, den här herren eller killen. Och han är en person som är, vad ska man säga, indifferent för förändring. Är det intressant, får jag bra instruktioner så tar jag mig till den här förändringen. Det är helt okej. Okay. Han har egentligen ingen rädsla, men han har ingen preferens heller. Han är väldigt neutral, eller vad det var så vi ville ha honom i alla fall. Och det skulle vara lite grann, kan han så kan jag. Det var det vi ville nå fram med. Sen är det så att vi, om vi tittar på honom en gång till, så var det också ett sätt för oss att få in lite humor i detta. Jag tycker att han ser lite rolig ut, så att, därför så valde vi honom. Och nu vill vi se lite exempel också. Ja, självklart. Vi tänker dela med oss av ytterligare en film. Vi kommer inte dansa en gång till. Men vi har gjort ganska många filmer med den här mannen då, för vi tycker att han är bra på att föra ut våra budskap. Och vi kommer att visa prov på hur vi försökte locka våra användare till att själva starta sin migrering till Windows 7. Och migreringen tog alltså dryga 3 timmar. Kan man bara säga, alltså, det här är ju Windows 7, men det var också ett sätt, vi valde ju snabbhet. Ja. Det var en av fördelarna med Windows 7. Mm. Och fokusera på det här, att det är snabbare. Det finns 1000 saker som är bättre, men vi vill inte rada upp alla 1000, för det är inte det som får folk att ta till sig det, utan vi valde en sak. Och det var också det vi försökte få fram i filmen då. Mm. Och vi, bara ett tillägg, vi fokuserar ju på det här med att man hinner inte hämta kaffe, så snabbt är det med Windows 7. Vilket gjorde att vi använde ju då kaffe, alltså fikaytorna på våra kontor över hela världen när vi kommunicerar om Windows 7. Och detta var de två av filmerna. Hur användes de här filmerna? Filmerna var ju då för att skapa den här lite nyfikenheten och lite buzz för att locka till sig våra användare. Och vi ville locka dem till någonting som vi kallar för hjärtat i våran kampanj. Vi skapade en helt ny webbsida på vårat intranät. Ni känner ju igen kartan som Christer pratade om tidigare.
Vi implementerade den på webbsidan och så skapade vi då en sida för varje lansering. Och ni ser ju att det är väldigt enkelt att förstå vad är det som kommer att hända. Har vi lanserat tjänsten så är den då klickbar, annars så är den helt dold. Så nu tittar vi på vår sida för Windows 7. Den första rutan är då den här filmen som vi alldeles precis tittade på. Den kommer då strax gå igång, tror jag. Men i tiden kan jag nämna att på första sidan så pulserar alltid den aktiviteten som var mest aktuell då, kan man säga. Har den hängt sig nu eller? Nej då, den kommer. Ja, nu kommer den. Förlåt. Så här kunde användarna själva titta på den här filmen om man nu inte hade sett den redan på violin eller på våra digitala tv-skärmar som också står på våra lokala kontor runt om i världen. Vi gjorde ytterligare en instruktionsfilm som man kan också nå via den här webbsidan. Det är det mer steg för steg. Alltså nu ska vi leda 65 000 IT-användare som inte är vana vid IT att göra en migrering själva som tar dryga 3 timmar. Vad behöver man göra innan? Vad behöver man göra efter? Så vi gjorde en egen instruktionsfilm som också ska då inspirera och förenkla processen för användarna. Vi har då frågat användarna vad tycker de är de vanligaste frågorna kring Windows 7 med mera. Och några av dem har faktiskt också skickat in filmer på sig själva där de pratar om deras upplevelse av migreringen eller deras egen nytta av just Windows 7. Och så använder vi de här filmerna som testimonials då på sajten som man delar med sig till alla sina kollegor. Det är en liten typ av lärande organisation. Och tillbaka till intervjuerna så får vi ett antal frågor som nästan alla ställer sig. Då har vi sett till att lägga dem högst upp här på webbsidan så att du behöver inte ringa servicedesk eller ställa kollegan den här frågan som vi vet att så många ställer. Jag har lagt dem här och så är det klickbart och så får man sitt svar här. Just nu var denna ganska lång men vi har försökt att hålla det ganska så kort både fråga och svar. Och de frågorna som inte är lika högprioriterade har vi lagt i en FAQ med olika kategorier också i den här webbsajten. Vill man ha mer hjälp, mer detaljerad hjälp, det här är ju en kampanjsida, så har vi en supportportal. Och den når man ju såklart via den här webbsajten också då. Och man kan även gå in till vårat diskussionsfora där man kan fråga sina kollegor om tips och tricks. Och hur fick ni då användarna att hitta den här sajten? Ni pratar om filmerna som ett exempel. Ja, det är ju ett trick för att det här, vi har ett intranät på Volvo och där samsas mycket information. Mm. Så att det är ett väldigt rikt intranät med väldigt mycket information. Och den här sidan la vi utanför intranätet för att vi ville ha den här enkelheten och det här intuitiva interfacet bara fokuserat på förändringen som vi var ute efter Windows 7-uppdatering. Och därför så jobbade vi mycket med att pusha folk in till den sidan. Vi skapade posters, vi skapade små banners på vårt intranät som ledde dit. Vi gjorde bordsryttare, vi gjorde klistermärken. Vi gjorde posters på kaffeapparaterna där vi visade den nya processen för att inhämta ditt kaffe. Innan så satte du på datorn som du såg, gick till kaffeapparaten och sen började jobba. Nu var du tvungen att hämta kaffet innan och sen sätta på datorn för det går så snabbt. Mm. Så många olika sätt och alla sätt var, syftet var att leda folk in. Samma ton var i samma färger också, men många olika sätt, både analogt och digitalt. Yes. Det som vi har sett hittills, det är ju alltihop exempel på masskommunikation. Har ni jobbat någonting med personlig kommunikation också? Mm. Det är ju enkelt att sitta på huvudkontoret och så säga att ja, nu gör vi en central kampanj och så rullar vi ut det här över globala Volvo. Men det var väldigt viktigt att få en koppling lokalt. Så vi etablerade 2 stycken nätverk. Ett kommunikationsnätverk där kommunikatörer och IT-intresserade människor runt om i världen fick tillgång till allt det här materialet och kunde använda det själva.
Det var också de som fick posters, de fick bordsryttar, de fick allt sånt material. Och sen så använde de det lokalt på de olika kontoren, det var Korea eller Göteborg eller Umeå. Så var syftet att de skulle jobba med det här i den lokala organisationen då. När vi rullade ut Lynk till exempel så stod folk i receptioner och hälsade välkomna och frågade om de har testat Lynk och om de var spända på att pröva och så vidare för att skapa ett interface lokalt då. Sen i vilken organisation som helst så har du folk som är snabba och tar in en förändring, du har folk som är lite långsammare. Och vi satte upp ett nätverk som vi kallar Early Adopters, IT-intresserade eller förändringsintresserade människor. Och deras syfte, de fick en liten goodie. De fick testa nya IT-lösningar, de fick vara med i piloter och de fick tillgång till lösningar lite innan, fick ju feedback på detta. Och det vi ville ha tillbaka, det var att när väl Windows 7 kommer på bred front eller Lynk eller vad det nu var för någonting, så hjälper de som inte gillar förändring. De hjälper dem att ta sig över sin lilla barriär och börja använda de supportarna lite grann och se till att den i kontorslandskapet som de vet har svårast att förstå den nya IT-lösningen, där står de och så hjälper de till och stöttar den personen. Så att de var early adopters och de hade också ett ansvar att hjälpa de som var lite mer late adopters på vägen. Fick ni någon som ville ställa upp och vara? Ja, först var det du och jag, Sara. Ja. Eller först var det du kanske, ja. Sen var det jag. Och sen, 3 månader senare, så var det 1500 över hela världen. Och vi använde då Jammer för att ha en dialog de här emellan. Jättemycket dialog. Vi kallade det till virtuella möten och de hade frågor och funderingar, förslag, idéer. Så att det var verkligen ett viralt nätverk som levde och som vi lever fortfarande. Jag måste säga att det är väldigt, väldigt positivt. Det är en positiv anda. Vi har verkligen skapat det här nätverket där människor är positiva för IT. Och vi vill ju också premiera detta, så vi tog fram ett speciellt klistermärke bara för early adopters, så att de också får lov att känna sig lite speciella i organisationen. Så att det är ett klistermärke med mannen på rullskridskor, helt enkelt. Mm. Och det var ju, vi håller ju pengarna på Volvo, men ändå vi kände att vi får ge dem någonting. Vi gav dem också tillgång till en digital ringsignal som man kunde ha i sin telefon. Den här musiken ni hör i Windows 7. Mm. Så små grejer. Kostar pengar och men ge dem någonting så att de känner sig privilegierade också. Vi använder nu det här nätverket otroligt mycket. Vi lanserar ingen stor IT-förändring utan att ha engagerat den här gruppen människor. Att de får med och testa, de får med och tycka till och så då har vi en möjlighet att fixa små buggar eller förbereda också vanliga användare då, som inte jobbar med IT på ett mycket bättre sätt. Så de här hjälper till för oss, hjälper oss att få ett bättre resultat. Mm. Och hur gick det då den här kampanjen? Hur glada är Volvo-medarbetarna för ny datoruppdatering? Ja, de är väldigt, väldigt glada faktiskt. Men resultatet på den här kampanjen har varit fantastiskt. Vi tittar ju då vi satte kriterierna att vi vill att användarna ska känna sig mer komfortabla med IT, de ska ha mer förståelse, de ska vara mer nyfikna och de ska känna större förtroende för IT än vad de har gjort tidigare. Mm. Och vi har gått ut och frågat, det har också varit ett led i våra konsekventa, att vi har gjort ett stort antal mätningar efter varje kampanj som vi har gjort för att se om vi verkligen har lyckats nå upp till de målen som vi har satt. Och här ser ni på bilden bakom mig har vi ställt en fråga kring just hur positiv man är till kampanjen, om man förstår vad vi vill förmedla, om man hur mycket förtroende har du för IT och liknande. Och här ligger vi på 85-86%. Och det kan man naturligtvis fråga sig, är det bra eller är det dåligt? Och vi gick till vår samarbetspartner som vi har när det gäller att göra den här typen av undersökningar. Och de har gjort en benchmark inom liknande branscher som Volvo. Och det här är fantastiska resultat. Roligt. Mm. Tycker vi är med. Mm. Sen så tittar vi också på om det är en sak att förstå och ta till sig och börja gilla. Mm. Men det är också att vi vill ju att de ska göra någonting. Så att vi då i Windows 7-kampanjen mätte vi
vad de faktiskt gjorde efter de hade varit på vår kampanjsida då. Och där hade vi en lösning där vi ville att så många som möjligt skulle migrera från Windows XP till Windows 7 själva utan hjälp. Så du kunde gå före kön, det kallas early migrator, och det sparar pengar för koncernen. Då mätte vi hur många som ville göra det, som faktiskt gjorde det då. Och 86% tog action och gjorde detta efter själva kampanjbesöket eller kampanjsidesbesöket då. Mm. Så att det är också en bra, en hög nivå som vi ser det. Mm. Och sen om vi tittar på nästa graf. Ska vi se, kan vi få nästa bild? Just det. Här tittar vi på då nöjdhet av IT i stort. Den IT som medarbetarna har som stöttning i sitt arbete. Alltså inte kopplat till den här kampanjen? Nej, utan generellt mer. Är de nöjd med IT-stöd? Är de nöjd med IT-lösningar och så vidare? Och det har vi mätt länge på Volvo. Och vi har kontinuerligt legat år över år runt 65%, ibland 66, ibland 67 och så 64 och så där. Och lika så innan vi startade kampanjen. Och sen var det ett hopp. Och upp till 81% på ett halvår ungefär. Och det är ett högt skifte. Och det här är ju bra för Volvo. Alltså det skapar ju en helt annan medvind för att genomföra förändringar. Om folk är generellt mer nöjda så är det också mer benägen att ta till dig nya IT-lösningar. Mm. Och sen ska vi se om vi hade något mer. Just det. Mm. Ja, det du har pratat om är ju hur användarna upplevt kampanjen och förändringarna i sådana. Men vi har också tittat på vad hände med projekten då, nu när vi har jobbat på ett helt annat sätt. Har vi varit med och påverkat att de har blivit effektivare eller har det varit tvärtom? Och den bilden på den här sidan visar vår utrullning av den senaste versionen av Lync. Och den tidigare versionens utrullning tog runt 8 månader för oss att rulla ut. Och den här utrullningen tog bara 8 veckor. På den här sidan så tittar vi på Windows 7-resultatet. En grå stapel, en grå pilen är den tänkta tidsaxeln när det gäller utrullningar och migreringar. Och den blåa är den verkliga utrullningen. Och alla vi som sitter här, vi vet ju att tid är pengar. Mm. Men det är inte bara kommunikation som har hjälpt till med det här, eller? Nej, självklart inte. Men kommunikation har varit en stark bidragande orsak till de här kortade projekttidplanerna. Men självklart så har det ju varit att vi har tagit fram bättre IT-tjänster. Dels med hjälp av early adopters, men självklart har vi också IT-projekten gjort bättre leveranser. Och andra typer av justeringar såklart. Vi hade ju ett litet frågetecken när vi började med den här kampanjen då, för vi hade bara ett år tidigare lanserat en ganska stor supportportal där vi har samlat med alla detaljer kring våra IT-tjänster som vi använder på Volvo, och inte bara de nya utan alla existerande tjänster. Och hit ville vi att våra användare skulle gå istället för att ringa service desk när de har en vanlig how to fråga som vi säger, en fråga om hur gör jag det här eller det här. Och då blev ju lite frågor, kommer den här kampanjsajten ta över, kommer vi inte få några besökare på My Support? Men vi ser ju att när vi startade, när vi inte hade någon kampanj, så hade vi ungefär 6000 unika användare i den här supportportalen. Och under kampanjperioderna så ligger vi på över 20 000 unika besökare till My Support, som portalen heter. Och även när vi inte har några kampanjer så har användarna stannat kvar. De har insett att den här portalen hjälper mig i mitt dagliga arbete. Så vi ligger runt 16 000 unika besökare varje månad. Och återigen, det handlar om pengar i slutändan om man tittar från oss, för oss som organisation. Att istället för att ringa service desk som kostar ett antal kronor så går du själv in och hittar dina svar. Så vi ser ett ökat engagemang kan man säga, och det ser vi även här då. Vi hade ju som det här exemplet från Windows 7, och vi hade som mål att få 20 000 som migrerade själva. Det var 20%, ja. Precis, 20%. Av den totala migreringen då. Och det var ett ambitiöst mål från IT-projektets sida, så var det
Ja, de var nog osäkra på om vi skulle nå detta. Och vi nådde ungefär dubbelt. Och för mig är det ett tecken på att vi har engagerade medarbetare. De tar till sig detta. De vill till en större grad få en förändring. Och det är väldigt positivt. Sen mäter vi ju det här i siffror och tal och procenttal och så vidare. Och ett annat tecken då på att vi har engagerade medarbetare, det är de här små bilderna som vi har fått från medarbetare. Vi hade på Jammer en klippdocka med den här mannen. Och här är bilder då från olika ställen i världen. Det här är nog Indien skulle jag tro. Och han har varit med, vi har fått in dem här. Och det är också ett tecken på att faktiskt medarbetarna gillar den här kommunikationen. Och de är engagerade i förändringen. Så att vi mäter på både väldigt strikta och objektiva sätt. Men också såna här subjektiva signaler. Om man summerar här då till slut, vad är det som gjorde att det blev så lyckat? Jag går tillbaka till våra hörnstenar. Framförallt, alla är ju lika viktiga, men det är att vi satte användarna i fokus på ett väldigt, väldigt, väldigt tydligt sätt. Mm. Vi såg till att ha rätt timing i kommunikationen och den fanns tillgänglig inte bara under en viss period när projektet var aktivt utan även när användaren behöver den. Är du på mammaledighet eller på semester så ska du kunna ha tillgång till den här kommunikationen när du kommer tillbaka. Mm. Vi såg till att vara väldigt tydliga och förmedla nyttan med den här IT-förändringen. Vara konsekventa i vårt sätt att arbeta både med kommunikationen men med uppföljning och liknande aktiviteter. Och sen försöka väva in det här med nytänkande och hitta nya kanaler, nya sätt att förmedla ibland ganska tråkiga budskap. Mm. Och vad skulle ni säga då? Vad är det absolut starkaste skälet till att det lyckas? Vad skulle du säga, Christa? Ja, för mig tycker jag det är att våga ta ut svängarna lite grann. Det är ju så att i extern marknadsföring så är det här ganska vanligt som man ser här. Det är mycket humor. Man tar ut svängarna ganska rejält. Men historiskt, i alla fall inom den intern kommunikation som jag har upplevt, så är det ganska strikt, ganska konservativt när det kommer till intern kommunikation. Och det är viktigt att förstå att intern kommunikationen konkurrerar ju med marknadsföring och extern kommunikation. Så våga ta ut svängarna och håll dig till det konceptet. Använd humor, det funkar. Det här funkar i Japan också. De garvar där med. Och även om det är svenskt, vi har jobbat från Sverige och så har vi testat utåt. Och humor är ett universellt sätt att faktiskt nå in i hjärtat hos användarna. Sara, vad skulle du säga? Det absolut viktigaste skälet att det är nyckeln. Att vi har satt användarna i fokus. Från början till slut. Allting vi har gjort innan kommunikationen har vi baserat på intervjuer, frågor, engagemang från de som verkligen ska använda de här tjänsterna. Det är inte jag och Christer som är de ultimata användarna utan det är de ute i våra företag. Jättebra. Tack så mycket. Tack. Linda, har vi fått några frågor från publiken? Det har vi fått. Vad blev effekten av Volvos intern kommunikation? Ja, vi satte upp mål. Vi hade monetära mål för intern kommunikationen inför 2013. Och jag sa till min chef att vi ska spara 20% på kostnaderna att producera kommunikationen. Genom att centralisera det, genom att göra det en gång istället för flera. Och det var ett av resultaten. Men det är ju egentligen det lilla. Jag tror att vi har fått med oss användarna. Jag tror vi har nu har vi en väg framåt att faktiskt kunna fortsätta med IT-utrullningar på ett snabbare sätt med ett bättre resultat. Spännande. Vi har en till fråga. Vad händer i fortsättningen? Ja, i fortsättningen så går vi samma väg. Vi är konsekventa även vi, jag och Christer. Så vi har ju skapat en ny karta för 2014. Vi har 5 stycken IT-förändringar som gör det lättare för användarna att arbeta. Vi har startat en ny webbsida och börjat rulla ut den här informationen. Sen måste jag tillägga att när vi tittade på alla de här IT-verktygen och att vi rullar ut varsågoda får ett nytt verktyg och vi tittar mycket på nytta men vi insåg också att vi har ju faktiskt aldrig på Volvo hjälpt våra användare hur du ska bete dig, hur ska du tänka, hur kan du
ändra dina IT-vanor för att dra mest nytta av verktygen. Alltså lära dig använda verktygen på alla, alla bästa sätt. Så där gör vi en ganska stor kampanj kan man säga egentligen som ett sidospår då, eller en add-on. Att vi går ut till alla våra topp 20-sajter och gör sessioner där vi alltså lär användarna att dansa faktiskt. Vi använder filmen i ett sätt att inspirera. Att det är faktiskt ganska enkelt att ta ett steg utanför boxen när det gäller även Link eller Windows 7 eller att mötas eller mejla. Så det är ett av våra stora fokus under 2014. Spännande. Vi har en till fråga. Vilka motgångar fanns det? Ja, förhållandevis lite egentligen. Jag tror att vi drog igång och det var en viss skepsis tror jag, inför att det här skulle funka. Och det var nog att det finns en tradition inom våra IT-projekt att vi behöver använda väldigt mycket av den tekniska informationen. Mm. Och där var vi tvungna att våga släppa det lite grann. Våga säga att en sak är bra med den här lösningen istället för 15. Mm. För säger du 15 så har du glömt dem, då glömmer du alltihopa. Mm. Så att jag tror att det var en resa där kommunikation och IT jobbar bättre och bättre. Mm. Ja, men jag lägger till så känner jag motgången. Vi har inte haft så mycket, men vi har haft väldigt stora utmaningar egentligen. För de här första IT-förändringen skedde redan vecka 4 2013 och vi började jobba med det här i oktober 2012 då, så vi hade liksom två och en halv månad på oss att skapa allting som vi har visat här idag. Så det var ju en jätteutmaning och dessutom måste vi få med oss just det projektet. De hade ju redan gjort en kommunikationsplan, de hade redan jobbat på det här traditionella sättet. Mm. Hur övervinner vi dem till våran sida då? Och det var ju lite sådär när vi förklarar för ett IT-projekt, ja, vi ska ha en gubbe i slips, ja. och så ska vi ha lite musik och sen så ska han åka rullskridskor och sen så tar användarna till sig de här IT-förändringarna. Mm. Det är ju ett ja, det finns ett hopp där. Ja. Men det var ett bra förtroende. Ja, det fanns nyckelpersoner som verkligen, ja, men det här blir nog bra, även om man såg att de såg lite smånervös ut. Mm. Jag tror vi hade stor hjälp av alla dem. Alltså vi mäter ju kontinuerligt på Volvo hur användarna tycker om IT och vi hade ganska låga resultat så alla var ändå redo för en förändring. Mm. Vi har en till fråga. Mm. Did you develop the campaign internal or did you work with an agency? Ja, vi jobbar i Maverick här då. Så att vi jobbade ihop och vi hade nog samma syn på det här och sen bidrog med olika kompetenser. Så att vi hade ett nära samarbete, ska man säga. Mm. Vi har inte alla de här kompetenserna internt på Volvo, så det vi inte hade internt har vi gått ut och köpt. Då tackar jag er. Ja. Tusen tack. Tack själva. Tack.